Ja. Kommer från fel lilla gården från enda sidan spåret. Jag växte upp med sigelare och romer som spelade handklaver och ville spå mig, medan min farsa tömde en flaska Explorer. Lärde mig lira gitarr och doma konen. Django's Quintet spelade ut gramofonen. Med second hand kavanger i garderoben och brassband line varenda kväll i trädgården. Det bygger bra, men sen kom problemen. Träppade tidigt i klämbenet och skattesediga menar skyldigheter, rättigheter, myndighet, rättssystem. Sannolikheten är lite närmare förmedlingen med gen. Man kanske borde byta namn eller sälja sin husvagn eller knäcka ut sin guldtärn. Men någon gång måste fördomen hinna sig kapp. Du kan kalla mig utanför, för att jag inte gjorde som de andra gjorde. Men jag gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte grannen ovanför, men tänt ringer ju polisen varenda gång. Hon säger det är jag som stör. Hon säger det är jag som stör. Kommer från jävla stadsdelen, det är det som är problemet. Jag växte upp i det finaste kvarteret. Min pappa han är designer med mera. Min enda farsa han är redan försenad. Självvånga var barn och adopterad, så skolgången blev lite svårt komplicerad. För klasskamraterna tyckte det verkar fel att, och lärarinnan skulle snart pensioneras. Inte deras fel att det hela blev som det blivit, enligt rekommendationer från den heliga skrift. Johans pappa passar, han är antikrist, enligt fröken som försökte förklara det visst. Men man kanske borde skjutit ner, eller åtminstone burit ut ner. Nu är hon död och ligger i urnen, men på något sätt lever ju borden eller idag. Ja, du kan kalla mig utanför, för att jag inte gjorde som de andra gjorde. När de gjorde som de gjorde förr. Ursäkta om jag stör. Nu jobbar inte